Så där. Då kör vi. Du, kungen, för när han var ett odjur skulle han lätt ha besegrat Herkules. Han är ju hälften gud. Men ett odjur är ett odjur. Du vet vad som gäller. Sten, sax, påse! Bäst av tre. Sten, sax, påse! En gång till. Sten, sax, påse! Undrar hur stökigt det kommer bli när skurkbarnen dyker upp. Uppför dig, Oradon. Någon ser dig.